med handen. Ivan gör en tjockesfink och lägger in i mitt. Jajamän! Så snyggt! Lukas Rosén tar den i löpningen och får ner målvakten och lägger den över och in i målet. Tiden 12.15 och vi har 1-1. Kom igen då! Ja! Härligt! Målvakten lämnar retur och Larsson är med och smäcker in den efter andra chansen. Typ. Ah, på. Ja, Filip tar honom. Kom igen nu. Oh, skottet! Ja! Åh, vad gött! Och Larsson sätter sin typ andra, tror jag. Till Hugo. Gå på skott. Kato sätter den i mål! Åh, tjahova! Ja, jag hoppas ni har lagom hög ljudnivå på när ni lyssnar på det här. Fast ni är döva. Och vi har 4-3 till IBK USAR. Tiden 11.55. Kom igen, kör nu! Jajamän! Och de stoppar tiden 14.58. Ja. Men hur kan den tjuta när det är 14.58? Ja, ja, ja. Kom igen! Av, av. Ja, klart det är tekning. Den slickade krysset. Dahlqvist skott i hålslet. Det var... Oj. Oh, herregud. Härligt grabbar. En vinst. Åh, oh, tjena. Ja. Då får vi se när nästa match blir. Jag är lite osäker just nu. Jag vet att A-lags nästa hemmamatch är nog i januari. Ja, de här gossarna vet jag inte. Men vi har andra sidan Husarkuppen. Den, ja, är det 6-7 tror jag det är. 6-7 januari. När vi kommer spela typ en 80 matcher på 2 dagar. Och vi kommer spela in allt på Live Arena, så att vill ni se mycket innebandy så är ni väldigt välkomna hit. Så, tack för mig. Nu får vi se när de tackar oss. Vi som är i publiken, även om vi sitter framför en skärm eller en telefon eller ett annat jox. Ja, det är ju så gott!